Den gladaste instruktören i rullskridskor. Välkommen! Idag blir det toppen. Vi får se. Bra, du står redan stadigt. Jag står bara här. Att stå bra är första segern. Jag känner mig inte som en vinnare. Ta ett litet steg nu. Jag tog ett steg. Toppen! Snyggt gjort! Det var bara ett steg. Alla mästare börjar så här. Jag är ingen mästare. Inte än, men snart. Jag väntar fortfarande. Försök rulla långsamt. Jag rullar. Fantastiskt! Det ser så lätt ut. Jag känner mig som en långsam potatis. En mycket duktig potatis. Det var en konstig komplimang. Håll balansen nu. Jag försöker. Utmärkt! Du ramlade inte. Det räcker för idag. En sak till. Försök att bromsa. Jag ska göra mitt bästa. Ja, du stannade perfekt. Det var inte så illa. Vänta. Jag såg att du log. Säg inget till någon. Den oroliga vännen och den lugna vännen. Paddelbräda. Oliver. Min bräda rör sig. Det är normalt. Den ligger på vattnet. Jag tror att jag ramlar. Stå lite bredare då. Jag hörde ett plask. En fisk sa hej. Nej, det var ett monster. Ett mycket artigt monster. Det är under min bräda. Det är nog din skugga. Skuggor kan inte simma. Det kan de idag. Sluta skämta, snälla. Jag har varit lugn hela tiden. Varför ligger du ner? Det är den bästa platsen på sjön. Du har till och med ljus. Ja, kall apelsinjuice. Jag behöver båda händerna. Paddla långsamt då. Min bräda skakar igen. För att du dansar hela tiden. Jag dansar inte. Din bräda tror det. Monstret är tillbaka. Det är bara en anka. Oj, det är en anka. Ser du? Ankan är lugnare än du. Nästa gång stannar jag på stranden. Okej. Ankan kan paddla med mig. Den första lektionen på skateboard. Pappa, är du redo? Jag tror det. Hjälp mig, snälla. Ställ dig först på brädan. Så här? Ja, böj lite på knäna. Det känns lite konstigt. Det är normalt. Försök vara lugn. Jag vill åka fort. Inte än. Hitta balansen först. Jag tror att jag har den. Bra. Ta fart med ena foten. En stor knuff. Nej, en liten knuff. Jag vill redan göra en till. Långsamt är bättre idag. Det glömde jag. Sätt båda fötterna på brädan. Oj, den rör sig. Titta framåt, inte ner. Jag tappade nästan balansen. Det går bra för dig. Jag försökte åka för fort. Nu visar jag hur du stannar. Det ser lätt ut. Sätt försiktigt ner ena foten på marken. Jag stannade. Jag klarade det. Bra jobbat. Försök en gång till.
Titta, jag åkte flera meter. Jag visste att du kunde. Det här är min första lilla seger. Den bästa säljaren av sportutrustning. Hej! Jag behöver en cykelhjälm. Välkommen! Säkerhet passar alla. Den blå är fin. Den är också mycket tålig. Är den för tung? Nej, ditt huvud klarar sig. Vad sägs om den vita? Den är för mästare. Verkligen? Eller för dem som vill se snabba ut. Jag gillar den blanka hjälmen. Den är för filmstjärnor. Jag är ingen filmstjärna. Inte än. Fortsätt le. Har den här hjälmen bra luft? Ja, ditt huvud får frisk luft. Passar den till mina skor? Det beror också på din cykel. Du skämtar. Bara lite. Vad är det för svart hjälm? Perfekt för kungliga cykelturer. Cyklar drottningar? De kan börja idag. Vilken hjälm är säkrast? Den här enkla passar dig bäst. Den är inte den finaste. Säkerhet är alltid modernt. Då tar jag den här. Mycket bra val. Ditt huvud kommer att tacka dig. Löparmästaren som hatar att springa. God morgon, jag är redo. Oj! Fina löparkläder. Tack, de ser snabba ut. Du springer säkert varje dag. Inte riktigt. Jaså, du ser ut som en mästare. Jag är mästare på att shoppa. Vad menar du? Jag älskar att köpa sportkläder. Och att springa. Jag gillar att tänka på det. Det är inte träning. I mitt huvud har jag redan sprungit 10 kilometer. Dina skor är fortfarande rena. Min fantasi är också ren. Det är en rolig ursäkt. Jag har många roliga ursäkter. Idag måste du göra något. Kan jag inte bara gå väldigt fort istället för att springa? Nej, vi ska springa. Mina ben verkar förvånade. Snart blir de glada. Jag hoppas att de håller med. Bara 1 kilometer. Bara en? Ja, du klarar det. Okej, nu börjar vi. Bra, fortsätt. Jag sprang 1 kilometer. Ser du? Dina ben är också mästare. Simma i utomhuspoolen. Vilken fin dag att bada. Ja, utomhuspoolen ser jättefin ut. Ska vi träna tillsammans? Självklart. Vi väljer en bana. Den här banan är lugn och bra. Bra val. Det är färre personer här. Nu tar jag på mig simglasögonen. Glöm inte badmössan. Tack, nu är jag redo. Vilket simsätt vill du börja med? Jag gillar frisim. Bra. Jag simmar bröstsim. Vi simmar 2 längder. Redo? Kör! Du simmar väldigt fort idag. Fortsätt. Stanna inte. Mina armar känns starka.
Ditt frisim ser mycket bättre ut. Tack. Ditt bröstsim ser lugnt och fint ut. Många års träning hjälper. En snabb längd till. Ja, nu kör vi. Det var jobbigt. Men det känns fantastiskt. Hela kroppen känns avslappnad. När jag simmar försvinner all stress. Det är ett perfekt slut på veckan. Jag känner mig redan pigg igen. Vi kommer tillbaka nästa helg. Absolut. Jag längtar redan efter att simma igen. Kaos mot ordning. Vi packar för en campingtur. Tom, är du klar? Nästan. Jag har min ryggsäck. Vad har du i den? Chips, en högtalare och mer chips. Det är ingen bra plan för camping. Det är min perfekta plan. Titta på min ryggsäck. Varför har du en köksvåg? Varje gram är viktigt. Väger du dina strumpor? Ja, tunga strumpor tar mycket energi. Mina strumpor är modiga. Allt ska ligga i vattentäta påsar. Allt mitt ligger i ett stort fack. Mina påsar har olika färger. Min färg är allt tillsammans. Det är viktigt att vikten ligger rätt. Min vikt ligger i väskan. Du måste packa rätt. Jag packar med självförtroende. Det där är inte vetenskap. Det är äventyr. Din ryggsäck ser farlig ut. Den ser glad ut. Camping är inte bara roligt. Det är också att skratta med vänner. Kanske har du rätt om en sak. Bra, stäng nu av vågen. Okej, nu går vi äntligen. Ja, skogen väntar på oss. Paddla kajak tillsammans. Samarbete på vattnet. Är du redo, Mia? Ja, floden är jättefin. Vi kollar flytvästarna. Min sitter bra och säkert. Bra. Sätt fast den vattentäta påsen. Den sitter fast ordentligt. Bra. Inget kan falla i vattnet. Jag är så glad. Vi måste paddla tillsammans. Säg hur jag ska paddla. Vänster, höger, vänster, höger. Jag följer dig. Bra! Nu går kajaken rakt. Det här är redan roligt. Titta framåt. Där ligger en stock. Jag ser den. Vad gör vi? Paddla försiktigt åt vänster. Vi klarade det. Bra jobbat tillsammans. Oj, där finns stenar också. Var lugn. Vi paddlar runt dem. Vi klarade det igen. Du lär dig snabbt. Jag har en bra lärare. Lyssna. Det är så tyst här. Jag hör bara fåglar och vatten. Naturen är lugn. Jag älskar den här turen. Vi paddlar lite längre. Ja, jag vill aldrig att turen ska ta slut.